to win the Swedish Prix Collection of Eurovision Song Contest. I didn't, but I tried 6 more times after that. Still haven't won, but I will someday, I'll promise. Ja, jag försöker vinna Melodifestivalen. Vi får se, är det någon som såg Melodifestivalen här lördag? Du känner ju att vi ska få allt möjligt. Jag har ju gjort en väldigt massa, gjort Barbados och gjort lite disco och allt sånt här. Så jag tänkte att jag kokar ihop allting så får ni lite av allt. Så det var Barbados då, så nu blir det gammal 60-talet. Suspicious Minds. Yeah.